Ja, trollmannen. Yes, nu är vi i Trollhättan och det är fjärde deltagningen i rally-SM och detta har vi verkligen sett fram emot. Det började fredag kväll med två publiksträckor. Vi gjorde en tjuvstart på första sträckan och fick 10 sekunders tidsinlägg. 36 vänster till en höger lång asfalt. Åter flätt över krön. Det ledde till att vi hamnade långt ner i resultatlista och vi fick starta som bil nummer 23 utav 60 på dagens etapper. Första sträckan idag, mycket regn och varit väldigt lerigt när vi startade långt bak, men vi gjorde det ganska bra ändå och var snabbast och gick direkt upp i ledningen. Det är fan bromsar dåligt. Hä? Det är jävligt blint. Andra sträckan för dagen körde vi en punktering, 1,5 km från mål, men det funkar ändå. Vi var faktiskt snabbast på en sträcka och fick en liten ledning. Sen går vi in på service och gjorde små justeringar på bil. Vi gick ut för en annan däck. Samma däckmärk med en gummiblandning i däcken. Sen var det dags för två andra sträckor. Först gick hyfsat bra. Vi hade samma tid som de andra snabbaste. Sträckade på, hade en kanontid, men tyvärr så var det en liten accident på den sträckan, så de strök den sträckan och fick aldrig räcka min tid där. Sen var det service igen. Bilen kändes otroligt bra, så var vi inne på lunch och relax lite. Dagen avslutades med att det var fyra sträckor. Det var en del rullgrus och vi hade inte kanske så jättebra tider för de två första av de fyra vi var ändå med. 6 vänster minus 30. Fyra höjre, trang i vägdelen och ball in, 20. Flätt 5 höjre, 60. Flätt 5 höjre plus. Ball in till kort 6 vänster över krön. Sen fick vi bara ladda om lite och på näst sista och sista så gick det otroligt bra. Vi plöckade en del sekunder och till slut så var vi segrade. Teamet, kartläsaren och gjort ett otroligt bra jobb i helgen. Allt har varit 100% hela tiden och bara varit laddade. Måndag så åker jag till Tyskland. Nu är det dags för VRC-akademi, junior-VM. Asfalt, så det ska bli lite speciellt och utmanande. Sen fortsätter jag med SM i Linköping 14 och 15 september.